Ja, må han leva, ja, må han leva, ja, må han leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva ut i hundrade år. Grattis mammas lilla älskling på ettårsdagen! Mamma har gjort en liten glasstårta till att se hur du, vad du tycker om den. Glass gillar du. Fyll oss i år idag. Nej, för det är ingen vanlig dag, för det är mammas älsklings födelsedag. Ja. Mammas lilla skatt. Då ska vi göra så här att vi tar bort den där, tror jag. Så. Och så får jag dela den här i några bitar, tror jag också. Idag vaknade vi och skuttade upp med glädjens fart. Och jag kände det. Oj, oj, oj. Han var ju så god. När du kom ut där med ditt lilla alienformade huvud. Han har ju liksom tittat upp mot stjärnorna, så han kom inte ut med huvudet ner, utan bak. Så han såg ut som en sån här dinosaurie. Vad roligt, Ossi. Farmor kommer hit ändå. Hon ville komma och säga grattis. Så hon kommer här nu på förmiddagen. Det blir väl skoj. Det blir lite extra plus och bonus. Såna, inte pappa, farfar och kusin och faste kommer. Var det gott med glass? Får du riktigt tårta sen? Det kommer mycket, mycket mer. Både och. Lite kan hamna på golvet och på väggarna. Och lite kan hamna i magen. Nej, han vill inte ha blåbär, jag lovar. Eller hur, Moby Dick? Nej, du har fått räkos där. Ska mamma hjälpa dig vända den? Ja, precis. Där ska det ligga. Ja. Du är allt sugen, du.